Hej, hej, hej! Rörmokarläraren. Jag spelar ju både YouTube och Instagram, men det har jag ju berättat så många gånger. Men nu ska vi spela andra saker. Nu ska vi spela ett spel som heter Komma ihåg saker. Jag har faktiskt märkt att människor glömmer. Ja, tro det eller ej. Jag har faktiskt glömt en gång. Nej, skitsamma. Det var också tråkigt. Sån här gubbhumor. Man glömmer bort saker. Och den här filmen, eller det jag ska visa om nu, är för dig som behöver en liten uppfräschning om såna här. Bocknycklar. Jag ska berätta någonting intressant för dig kanske. Jag har elever som är på praktik. Och senast nu var mina tvåor ute och då var det flera som kom tillbaka och sa: vet du Anders, alltså min handledare, han kan inte bocka. Jag var bättre än honom på bocka. Och då blir jag lite stolt. Men samtidigt tänker jag att då kanske det behövs en liten uppfräschning för just den handledaren. Det är den här vi ska prata om. Jag har ganska mycket bockningsövningar i min utbildning. För jag tycker att det är viktigt att bevara hantverket att bocka. Och att lära sig att mäta. För att när man använder den här så måste man använda den här. Den som aldrig ljuger. Som inte tillverkas mer än 2 meter. Men det är också gubbhumor. Okej. Bocknycklar och bilar och gamla gubbar och tanter, de slits. Och då ska vi be kameran komma runt här, för nu ska jag visa vad som händer med en bocknyckel som blir äldre. Vi ser att den börjar glappa så här. Alltså den glappar i själva fästet där uppe. Och det här kan påverka bockningsresultatet. Jag säger inte att det gör det, utan det kan göra det. Så att har du en bocknyckel som glappar, då kan det vara orsaken till att det blir fel. Jag brukar också säga till mina elever att har du en bocknyckel så ska du behålla den. Gör alla bockningar med den, för att bocknycklar slår olika. Här har vi 2 stycken bocknycklar av ett välkänt märke. Jag ska inte reklam så här på tv. Men ni ser ju vad det är för märke. Men i alla fall. De här är båda för 15 rör. Men det är lite luriga med det här. Att de här 2 kan slå olika. De kan alltså göra olika mått på när de bockar. Och därför måste man ta reda på om de stämmer. Och då tänkte jag att jag ska visa ett sätt som jag använder. Jag tänker mig att vi ska ta ett 15-rör. Och på det 15-röret ska jag göra en L-bock. Här. Alltså, jag håller på med dimension 15. För att göra den här kontrollbocken då, som jag vill göra, se om det stämmer, då vill jag ha 200 millimeter. Alltså, om jag tar fram den här som från ett matlagningsprogram, så ser vi här att här har jag en L-bock. Och nu ska jag göra en kontrollbock på det här bockverktyget och se om den stämmer. Jag vill alltså ha 200 mm därifrån till centrum dit. Det är så jag tänker lägga in. Okej. Då tar jag det här 15-röret som är ett elförsinkat stålrör. Inte kromat. Och nu tar jag min meterstock här. Och så lägger jag den kant i kant där. Så tar jag fram en blyertspenna. Så gör jag ett streck på 200 millimeter. Det finns faktiskt de rörmokare som snackar centimeter. Jag lägger inga som helst värderingar i det. Men jag tänker saker om det. Jag har inte sagt att det är bra eller dåligt. Jag har bara sagt. Okej. När jag mätte nu så mätte jag från den där ändan. Och nu gör jag bara så här. Bara för att du och jag sen ska snacka samma språk. Härifrån mätte jag för att få 200 mm där. Så. Nu ska vi se. Nu tar jag röret in i bocknyckeln. Och nu är det så här, damer och herrar, ladies and gents.
måttet kom därifrån. Det var ju härifrån jag gjorde den svarta markeringen. Då är det så att mitt blyertsstreck, jag ska ta upp och visa här sen så att alla ser, till och med kameramannen. Mitt blyertsstreck ska ligga där. Sen finns det ju två streck till här. Mm. Då är det så här. Jag säger alltid till mina elever, de jag undervisar, att se till att du har mätt allting som är mätt alltid och bockat kommer från vänster. Då ska du alltid använda det bortre strecket. Men ibland så är det ju så att det inte går att ha det man hade på vänster sida. Då kommer ju måttet ifrån höger. Nu kommer ju måttet därifrån. Och då ska mitt blyertsstreck ligga på mittensträcket där. Nu kommer måttet därifrån. Ska jag peka här så vi ser. Hamnar mitt blyertsstreck där. Men eftersom jag är konservativ, kallar det, eller trött, eller jag vet inte. Så blir det lättare i min trötta hjärna om jag alltid har måttet från vänster. Där. Det är en viktig parameter. En annan viktig parameter som är faktiskt direkt avgörande om det ska bli bra, det är att det där strecket där, det strecket måste alltid ligga mot nollstrecket. Och här kan det bli problem, som jag visade innan, om vi har en glapp bocknyckel. För då kan det innan du börjar att du hamnar, att det hamnar så här. Och då blir det inte resultatet som vi hade tänkt. Så det måste man vara med på. Nu ska jag bocka den här. Och nu ska vi låta mannen med kameran passera mitt emot mig. Så att det blir en bra. Jag väntar lite. Ska vi se. Och nu ska jag alltså bocka den här. Och det jag ska göra nu. Nu glömde jag en sak. Nu får vi komma nära igen. Nu ska det där strecket ner till 90 grader och lite över. Alltså det där strecket där ska ner till 90 grader och lite över. För att röret, det är liksom fjädrar tillbaks. 0 på 0 och jag har rätt där och jag har måttet därifrån. Då åker vi. Åh, hej! Och så kör vi lite över 90 grader. Jag ska försöka visa det här. Så, ska vi se om vi kommer nära. Så tittar vi här. Jag håller upp den så ser vi att jag har bockat lite över 90 grader. Det är bara för att den här då ska bli så. Nu släpper jag här, då kan vi se att den fjädrar tillbaks. Och nu kommer ju det mest spännande. Jag mätte ju upp här 200 mm, alltså 200 mm därifrån. Och nu vill jag ju se om den här verkligen är 200 mm i centrum, alltså mitten dit. 200 mm, och det här kan vara lite svårt för vissa. Alltså 200 mm är ju där, och vissa har lite svårt att hitta precis mitten där. Men då finns det hjälpmedel. Det här behöver man absolut inte använda, absolut inte. Men man kan använda det om man vill. Ska vi se, nu kan jag hålla min arm där. Det blir lite ormtjusig. Och så lägger jag den meterstocken emot där. Då har jag hittat centrum. Och om mannen som håller kameran kommer till 200 filmar här borta, så ska vi se vad som hänt. Då ser både du och jag att den här vart inte 200 mm. Den vart 195 mm. Centrum. Alltså, den här bocknyckeln slår 5 mm fel. Ja, 5 mm säger någon. Det är ju jättelite. Ja, det är ganska lite, men det kan bli ganska avgörande om vi har en kakelvägg och så har vi ett rör som slår 5 mm fel. Då blir det inte så rock'n'roll, då blir det inte så häftig installation. Okej. Okay. Vad måste jag göra med den här bocknyckeln då? Måste jag kasta den? Kan jag använda den? Ja, jag kan ju absolut använda den. Men då måste jag vara medveten om att den slår 5 mm fel. Så att den här går absolut, men jag måste ha den. Och vet jag det, då kan jag använda den där under alla min installation. Ska vi titta på lite mer grejer?
Vi tänker att jag tar upp den här igen. Och nu ska jag berätta en annan sak som inte alla, men vissa har svårt att se, att liksom tänka tredimensionellt. Låt säga nu att jag har den här L-bocken här. Och så vill jag bocka nästa bock rakt fram ditåt. Jag vill alltså att den här änden pekar ditåt. Och då har det vissa lite svårt hur man liksom ska få det här så att jag hittar den. Och då kan det bli vajbitar eller varbitar eller hur man än gör. Då tänker jag så här. Jag använder två principer när jag lär ut. Jag vill ha den rörändan ditåt. Då brukar jag använda min tumme. Och då sätter jag tummen så. Så att jag vill bocka röret ditåt. Skulle den bocka mot er, alltså ditåt, då skulle jag sätta tummen så. Skulle jag bocka ditåt, då skulle jag sätta tummen där. Det blir så här pedagogiskt om man mår illa nästan, men jag är ju pedagog. Då blir det så här pedagogiskt. Jag gillar det på något sätt. Ska höra när jag har min fru lagar mat. Nej, det vill du inte höra. Det då. Okej. Okay. Jag ska bocka ditåt. Ditåt ska jag bocka. Jag sätter min tumme där. Håller kvar det tumgreppet. Så. Håller kvar tumgreppet. Min tumme då ska peka in i den här. Jag vet inte vad jag ska kalla det, men liksom tummen kommer in där. Så tummen kommer inte så, utan tummen kommer där. Så kommer tummen. Då kommer jag bocka den, och det kan jag nästan se nu när jag bockar här. Om jag bockar här, ja, då kommer det här röret peka ditåt. Så det är ett sätt som jag brukar lära ut. Det andra sättet, det är att jag tar en whiteboardpenna. Och det är ganska bra att ta en whiteboardpenna, för en whiteboardpenna går det sudda ut. Jag har återigen röret här. Så. Och nu kan vi ju, eftersom kameran står här, så säger vi att vi ska bocka ditåt, mot er. Då tar jag min whiteboardpenna här. Så. Nu drar jag ett parallellt streck åt det hållet röret ska bockas. Alltså. Jag drar ett parallellt streck ditåt, för jag ska fälla röret ditåt. Nu blir det så här superpedagog. Skulle jag bocka ditåt, ja, då skulle jag dra det parallella strecket på baksidan. Men det är ju där. Ska man alltid sätta på korken på tuschpennorna. Det lärde man barnen när de var små. Okej. Okay. Nu har ett svart streck på röret där. Det skulle jag kunna symbolisera sig med min tumme. Men nu har ett svart streck. Det här svarta strecket ska ligga emot. Jag ska visa här så att det blir tydligt. Det ligger emot där. Jag vet inte om vi ser, men här går mitt svarta streck. Och då ligger det emot där. Så sätt kan jag liksom få till den liksom och vilket håll. Okej, okay. Och nu kommer ett sista tips. Det här blir en sån här mastodontfilm. Ben Hur var väl en mastodontfilm, var det inte det? Jag vet inte hur lång den var, men den var jäkligt lång. Jag har aldrig sett den. Min upplevelse av elever, låt säga nu att vi ska bocka upp den här. Då vill vi ju ha liksom de här två bockarna. Om vi säger att de är som min meterstock här. Att rören är parallella med varandra så att de inte pekar så här. Det går ju rätta till, men det vore ju kul om vi liksom är nära varandra så att de är parallella varandra. Ska jag visa ett tips som jag använder. Jag säger inte att du måste göra det här. Absolut inte. Det är ett tips bara. Alltså, jag ska bocka ner den här nu. Så. Då kan jag ta ett bit 15 rör. Nu ska jag försöka göra det här så att det här blir synligt och begripligt. Jag lägger in 15 röret där. Och då ska jag vrida upp den här lite så. Och då så. Där ska jag hälla upp den här bara så vi ser i bild. Som inte simmar i bild. Och när jag håller in det här röret där.
Då ska det vara parallellt med det röret som sticker ner. Nu ser inte jag om det syns i bild. Så kameramannen får vicka om det syns. Han är tyst som muren. Det betyder att, ja det är okej, jag såg att det var lite där. Det är lite mycket. Ja, det är lite pilligt där. Men där någonstans skulle jag säga. Och det betyder då att då är jag parallell. Och om jag då bockar den här till ett U. Så ska jag hamna någonstans. Någorlunda. Ja, nu är jag lite sned här. Men jag har i alla fall hamnat någorlunda där jag vill vara. Så. Jag tänker att det får räcka nu. Och det här var ju alltså för dig som har glömt. För dig som kan bocka. Titta inte på det här. Alltså, du behöver inte ens så. Men för dig som behöver komma ihåg lite. Det var därför jag gjorde det här. Också en sak till. Det absolut viktigaste när du ska bocka. Ha väldigt, väldigt roligt. För det är ju faktiskt kul att bocka och få snygga installationer. Och då känner man mycket fläsk, pasetas och para. Jag tackar så mycket för ditt intresse och det var kul och roligt och allt. För allt ska ju vara roligt. Tack, hej då, nu, hej. Jo, tjena, igen. Så, du blir aldrig av med mig. Och det blir det om du stänger av. Men i alla fall, det är så här. Jag har ju fått i uppdrag av VS-forum och liksom rörmakarläran. Göra filmer om saker som människor har glömt eller behöver fräschas upp. Kan inte du, anonymt, om du vill, skicka in förslag till VVS-forum. Adressen den står liksom här nere någonstans under mig. Alltså i filmen, i texten. Och så står den i tidningen VVS-forum. Alltså kan du använda någon sökmotor eller något sånt där. Och så kom in med förslag. Vad du skulle vilja ha uppfräschning om. För att det är aldrig för sent att bli fullärd. Eller ja, något sånt där. Tänker jag. Hej då.